Jag är en somalisk svensk kvinna. Jag har spelat basket i över 15 år. Basket är det jag gör på en professionell nivå. En dröm är en vision som du vill uppnå. Och någonting som du strävar efter. Jag tror på att kontrollera det man kan kontrollera. Hur jag visste att jag hade uppnått min dröm var att jag fick ta på det, jag fick känna på det och jag fick leva i det. Alla erfarenheter, vad man har gått igenom, det har inte alltid varit lätt och det har inte alltid varit flashy med att man har varit i LA eller si och så, utan jag tror vägen dit och alla erfarenheter och alla mål man har åstadkommit är viktigt. Att folk antingen ska få höra eller få se eller få uppleva också. Men jag tror det är det, vägen dit tror jag är det viktigaste för mig.